So it's a great honor and pleasure for me to welcome President Barack Obama to Sweden. As you all know, this is a historic event. USA:s president på svensk mark. Säkerhetspådraget är enormt. Obama möttes av kritiska frågor om avlyssningsskandalen på presskonferensen. That we're not going around snooping at people's emails or listening to their phone calls. Men på presskonferensen var det ändå Syrien som var den hetaste frågan. Point number one. Point number two. My credibility is not on the line. Välkomna till Rapport. Ja, i förmiddags landade han i Sverige, USA:s president Barack Obama. Vid en presskonferens för några timmar sedan fick han frågor om den stora avlyssningsskandalen och om USA:s eventuella militära ingripande i Syrien. Strax efter klockan 10 i förmiddags dök han upp, världens mäktigaste man. Växlade några ord med utrikesministern innan kortegen med det bepansrade fordonet kallat Besten rullade iväg. Här svischar de förbi på den avstängda E4:an på väg in mot Stockholms innerstad. Väl på Rosenbad var det dags för offentlig handskakning. Hej. I've just exhausted my Swedish. Efter de inledande artighetsfraserna blev tonen allvarligare. Det handlade om ett frihandelsavtal mellan USA och EU och ansträngningar för att minska klimatutsläppen. Obama fick frågor om den avlyssning som amerikansk säkerhetstjänst ägnat sig åt i Europa som nyligen avslöjats. I can give assurances to the publics in Europe and around the world that we're not going around snooping at people's emails or listening to their phone calls. What we try to do is to target very specifically areas of concern. Men mest kom det att handla om Syrien. Obama fick frågan om han var tvungen att agera för att bibehålla sin trovärdighet. My credibility is not on the line. The international community's credibility is on the line. Tonen mellan de båda ledarna var mycket vänskaplig och de tycktes överens om det mesta. Men i Syrienfrågan markerade Reinfeldt att Sverige föredrar ett ingripande med FNs stöd. This small country will always say, let's put our hope into the United Nations, let us push on some more to get a better situation. I would much rather spend my time talking about how to make sure every 3- and 4-year-old gets a good education than I would spending time thinking about how can I prevent 3- and 4-year-olds from being subjected to chemical weapons and nerve gas. Unfortunately, that's sometimes the decisions that I'm confronted with as president of the United States. And frankly, as president of the United States, I can't avoid those questions. Och vi har med oss Mats Knutsson nu. Du har följt presskonferensen idag. Vad var det mest uppseendeväckande, Mats? Ja, det var ju just det att den amerikanska avlyssningsmyndigheten NSA fick en så stor plats på den här presskonferensen. Både Carl Bildt och Fredrik Reinfeldt har ju sagt inför det här toppmötet att man inte tänker ta upp den här frågan. Man har tassat lite på tå. Man har inte velat störa relationen med USA inför det här mötet. Det blev ändå en stor fråga och det kommer inte att stanna vid det. För nu ikväll när de nordiska statsministerna och Finlands president äter middag hemma hos Fredrik Reinfeldt här på Sagerska huset, då kommer Danmarks statsminister Helen Thorning-Schmidt att lyfta frågan igen och begära besked från Fredrik Reinfeldt. Mm. Men det var ändå Syrien som dominerade på presskonferensen. Ja, och det var ju inte alls oväntat. Det är ju den som är i världspolitikens blickpunkt just nu. Intressant var ju hur stort avståndet är mellan den svenska regeringen och Obamas linje. Svenska regeringen med Fredrik Reinfeldt i spetsen vill driva på det här som en FN-fråga, medan Obama är helt öppen och säger att det kommer inte att räcka. Vi måste ingripa nu oavsett vad FN säger. Så här finns en stor skillnad som inte lär överbryggas. Mm. Tack så mycket, Mats. Du återkommer i våra nästa sändningar. Efter presskonferensen idag så besökte Obama Reinfeldt och Reinfeldts stora synagogan i Stockholm, där Obama hedrade minnet av Raoul Wallenberg och hans arbete för att rädda ungerska judar undan förintelsen. I synagogen så mötte Obama också Raoul Wallenbergs halvsyster,
Nina Lagergren och några överlevande. Därefter åkte de vidare till Kungliga Tekniska högskolan där Obama fick se en svensk uppfinning för vattenrening med hjälp av UV-strålar och titta på en del av den forskning i miljöteknik som pågår här. Ja, med anledning av presidentbesöket så var Stockholm idag en förändrad stad. Flera demonstrationer och mycket mindre trafik. Det krävs en amerikansk president för att få bukt med biltrafiken i Stockholm. Om man nu kan stänga av stan för Obama, varför ska man inte kunna stänga av stan en gång om året för att låta oss uppleva stan utan bilar? Var den så positivt med det? Ja, det är klart det är positivt. Kunna gå kors och tvärs och tyst är det ju, om du tänker efter. Jag har prövat alla vägar, men det är liksom avspärrat. Men det låter ju allvarligt. Nej, det är inte allvarligt. Nej. Att polisen inte kommer fram till polishuset? Ja, nej. Men i och för sig har jag en väldigt viktig uppgift för att jag ska se till så att personalen får kaffe. Andra var inte lika nöjda. Hela stan står stilla. Och i alla fall jag tycker jag att han är inte så välkommen. Han lurar allihopa. Jag tror att han skulle vara människan som skulle ha fred på jorden. Han har mera krig än den andra krigare. Och dessutom har det sån där fredsnobelkostym på sig. Så han lurar verkligen alla. Det var flera som protesterade mot Obama och USA. Det började med Amnesty på morgonen och fortsatte genom hela dagen. Jag sitter här för att uppmärksamma den människorättsskandal som lägger på Guantanamo är. Vad är symboliken kring att sitta i en sån här bur? Ja, det är för att visa på den isolering och den totala utsatthet som människorna på Guantanamo är utsatta för. Med oss direkt nu på Medborgarplatsen finns vår reporter Kerstin Holm. Ja, Kerstin, det är långt ifrån alla som är positiva till Obamas besök. Kan du berätta? Nej, här under hela dagen så har motdemonstranter mot Obamas politik samlats och de har just börjat att tåga ner mot riksdagshuset och Mynttorget. Och här är det 30-tal organisationer som demonstrerar under det gemensamma nätverket som har bildats som heter 4 september. Och det är allt ifrån... Där tappade vi kontakten. Till vänstergrupper, till fredsgrupper. Och den största gruppen som är med här är ju naturligtvis mot kriget i Syrien. De demonstrerar under tre paroller. Det är nej till USAs krigföring, nej till massövervakningen och nej till NATO-samarbetet. Och härifrån Söders höjder så ska de nu marschera ner genom Gamla stan för att sluta på Mynttorget nära riksdagshuset. Tack så mycket Kerstin för den rapporten och där lämnar vi bevakningen av Obamas besök för den här sändningen. Och berättar att Volvo personvagnar redovisar en förlust på 874 miljoner kronor före skatt för första halvåret. Och det är mer än 600 miljoner kronor sämre än för samma period i fjol. Orsaken är kraftigt minskad försäljning i framförallt Europa under årets första månader på grund av eurokrisen. Stockholmsbörsen steg med 0,4% idag. Dollarn har blivit 2 öre billigare medan euro kostar 1 öre mer än igår. Efter dryga 20 år av problem och förseningar bröt tunnelbanan Åsa idag igenom den sista etappen i tunneln genom Hallandsås. Här bryter tunnelbanan Åsa genom den sista etappen av Hallandsåsbygget. Och det var jubel men också lättnad från såväl tunnelarbetare som ministrar idag. Äntligen. Ja, en oerhörd glädje naturligtvis. Ända sedan starten 1992 har bygget kantats av problem och förseningar. Den första borren körde fast efter bara 13 meter. Problemet har varit ett högt vattentryck som man först försökte täta och gagill. En miljöskandal rullades upp som satte stopp för bygget 1997. Och med det så är det dags för oss att lämna över till våra kollegor runt om i landet. Vi är tillbaka med det senaste nytt från president Barack Obamas besök i Stockholm klockan 19.30. Nu säger vi tack så länge.